varmt välkomna ska ni vara till veckoanalysen. Vi lägger ner den där och så öppnar vi upp programmet. Vi börjar kolla lite grann på SP500. Om vi ska prata om lite större perspektiven är jag fortsatt bullish till SP500. Jag tror att vi på lite kort sikt har chans att gå upp och testa av kiltaket här. Kommer jag här uppe. Det här är ju potentiellt en större kil som är underbildande. Kilar brukar ju ha en tendens att kunna resultera i att priset rullar över sen kraftfullt. Det har vi sett många gånger historiskt sett. Dock är vi inne i en av de starkaste faserna på börsen och det är just vårkanten här. Februari-april. Vi har precis kommit in i februari här nu. Så jag tror att kortsiktigt är det positivt att vi ska upp emot taket av den här stora kilen. Välja att sätta så länge. En annan grej vi kan hålla koll på det är om vi skulle få en close under 22.32-nivån. Det är ju den här botten som kommer in här. Close under det ser jag som negativt. Då tror jag att vi kommer att få en rekyl som är intressant och köpvärd omkring stödet nere vid den här toppen som kommer in här. Omkring 2200 här är en stödzon då. Skulle också sammanfalla med nivåer strax under eller strax omkring kilgolvet. Det är en intressant nivå att hålla koll på positiva omslag då. För en potentiell vändning i marknaden skulle då kunna bli en rörelse att man ska få en bounce tillbaka uppåt igen sen. Men det är som sagt inget scenario jag tittar på än, utan det är om vi i så fall skulle få en close under den nivån som jag börjar titta på att det ska bli lite likt här. Det blir ju i så fall, vi kan ju titta på det här beteendet som var här borta. Här hade vi ju en sån lågpunkt i marknaden. När marknaden väl inte kunde hålla den nivån så fortsatte vi sen över och sen blev det en nytt köpläge, eller ja, en ny rörelse uppåt i alla fall. Så det är en möjlig variant att om vi inte kan hålla den nivån så är det då återigen intressant med positiva omslag här kring stödzonen 2200 som jag vill se. Men det är inte det första jag tittar på utan ser fortsatt starkt ut. Jag tror att vi kommer kortsiktigt här då ha chans att röra oss upp mot kanaltaket. Kollar vi på OMX. Så pratar vi om att positionera sig precis vid den här toppen är sällan bra. Och det är i sådana fall bättre att titta på rekyler och positiva omslag. Vi fick två röda candlesticks på nedsidan och sen fick vi in ett positivt omslag här. Vi tog stöd vid taket av den här trading rangen som kom här. Här tog priset stöd och fick en vändning uppåt. Och jag väljer att ha samma syn som jag hade förra gången. Det vill säga att vi ska ha chans upp mot 1600 som jag vill se det. Eftersom vi är inne i februari månad. Det är en av de starkaste börsmånaderna som OMX har baserat på data över 20 år. April är också en av de starkaste månaderna. Februari och april alltså. Så jag tror att det kommer att tolkas positivt. Vi har ju som den här gapzonen kommer in här. En möjlig magnet på ovansidan. Man kan ju också bara ta till exempel vanlig Fibonacci till exempel. Och dra på det här viset så ser vi att den här zonen som är så vanlig sammanfaller strax under det här gapet. Så jag tror att det kommer att röra sig upp mot nivåer mot 1600. Så positiv syn när det gäller OMXS30 där. Det var lite om de två indexerna. Jajamän. Vi ska kolla lite på råvaror också. Då kollar vi på Brenten. Har vi nu en primär target på att vi ska återtesta toppen här. Det är ju de här svansarna som är primär target. Fortsatt samma syn där. Jag tror att det är en uppladdning för någonting större. Och jag tror på sikt att vi ska upp och testa av den här zonen $62. Jag tror inte det kommer bli ett sånt här beteende som vi hade där vi fick en väldigt kraftfull rörelse rakt ner. Utan jag tror snarare det kommer brytas eller tolkas positivt här under vårkanten. En bit i taget, primär target, återtesta av de här två topparna som kommer in här. Vid 58-50 nivåerna här uppe. Positiv syn faktiskt på oljepriset. Det ska bli väldigt spännande att se var oljepriset tar vägen. Jag har ju en långsiktig target. Jag har ju pratat om jättelänge. Att vi på några års sikt ska upp och testa av den här nivåerna omkring $90. Det ska bli väldigt spännande att se om man kan få rätt i det. Men jag vill vara bullish när det gäller oljeprisets utveckling på några års sikt också. Jajamän, det var oljan. Vi ska kolla lite lätt på guldet. Guldet tittar jag på en rörelse i lite större perspektiv med chans upp mot 1300. Fortsatt den
har fortsatt den synen. Det här skulle mycket väl kunna vara långsiktigt i botten, att vi då kan få en rörelse mot 1300. Kollar vi på kortare sikt så var det intressant att bevaka positiva omslag i rekyler. Vi fick in en fin hammer här. Var bra. Hyfsat bra volym också på den här hammern som kom in där. Som jag vill se det, så tror jag att vi har chans då att kunna ta oss upp på lite sikt mot 1300. Kortsiktigt så är det ju motståndszon i samband med den här toppen på guldpriset. Och guldpriset är ju väldigt volatilt, det fladdrar hej och hå hela tiden. Men jag väljer ändå att titta upp nu mot 1300 faktiskt. Fortsatt intressant att bevaka pullbacks och positiva omslag med sikte då mot 1300. Det var lite grann. Vi ska kolla på kaffet också. Det skulle jag ha tagit med för ett tag sedan. Kaffepriset har ju precis fått en topp här. Och nu har vi inlett en rekyl. Än så länge har vi ingen bekräftande beteende på att den här rekylen är färdig. En intressant zon på nedsidan är $140. En intressant nivå att hålla koll på positiva omslag. Något som vore bullish är en potentiell vändning för kaffepriset. Det är om vi kan få in en close ovanför den här candlestickens högsta här. Ska se vad vi har för nivå på den. High 152,50. Close ovanför 152,50. Tittar jag på en möjlig vändning här då, att vi ska upp återigen och testa av toppzonen här omkring då. 156,80 någonstans. Så det är lite osäkert det här, men håll koll på den nivån. Jag tror jag kan trigga en rörelse faktiskt upp mot den här toppen. Passeras inte den nivån med close, skulle jag vara försiktig här och i så fall bevaka 140 kronors stödet här för kaffepriset. Jajamän, det var mina tankar inför veckan. Jag önskar alla en mysig helg.